ADHD-tips nummer 22. Man måste faktiskt inte lära sig att knyta skosnören. Vad menar jag med det då? Jo, jag tänker så här. När jag var liten, då hade vi liksom en bok där vi först liksom fick virka en liten tråd och sen så fick vi trä in den och så fick vi lära oss att göra rosetter och vi fick lära oss att knyta skor och så vidare. Och det var ju jättebra att man fick lära sig det under en tid när det inte fanns några alternativ. Men ibland så tränar vi helt enkelt på fel saker. Det vill säga, vi tränar på saker bara för att vi alltid har tränat på de där sakerna. Och så kanske vi glömmer bort att ställa oss frågan, är det här verkligen någonting som behövs i den här personens liv? Och det är väl klart att det är jättebra. Det är bra att träna fin motoriken och såna här saker. Men om du kommer till en liten parvel som har otroligt svårt med fin motoriken, då kanske inte kravet ska vara att man ska klara av det, utan bara att leka. Så att sätta betyg eller att göra någonting liknande och ställa de här kraven, det här borde du kunna, det här ska du kunna. Ibland biter vi oss själva liksom i svansen när vi liksom försöker göra sånt som vi alltid har gjort. Så jag vill att du tar och tänker faktiskt igenom när vi stöter på patrull. Det vill säga så när vi stöter på motstånd från hos ett barn eller en vuxen i någon särskild sak där vi håller på att träna oss till döds men vi aldrig kommer att nå målet. Är det verkligen värt det? Är det värt det? Keep on doing it. Kämpa, fixa, hitta små delmål för att orka. Därför att har man ADHD så har man så otroligt svårt att se målet där borta. Så då behöver man väldigt många korta delmål. Så hjälp den här lilla parven. Eller den stora parven. Och hjälp dem att hitta små delmål för att lösa den där jätteknuten där borta. Oavsett om det gäller att knyta skorna eller om det gäller någonting helt annat. Och om det är så att det gäller där med skorna, då kan man faktiskt köpa resårband. Och så har man i dem, då är det bara att lyfta liksom. Då behöver man ju aldrig knyta skorna. Just saying. Hejdå!